så det är i många när kopplar vidare så att det är någon där och något där så att man borde någon mer så vi har på där det är på såna nej några kallo det är ju det ja nu fin det ska vara fint det är det måste vi köra någon kaicho spara så så köra någon kai den bästa någon och så nej ta den någon så det kommer mot sin mot den att vara kan den con chim con căng nhưng cho một chén thì chỉ một tròn này cho các cá rồi cho nó khẩy luôn ăn món như được ăn sẽ xé đây là trong lòngเป็นยังไงเขียนหนึ่งเราเขียนสมาร์ทโฟนเขียนเนี่ยแต่เขียนเขียนมาปุ๊บเขียนไปเลย